Joner naturligtvis. Williams, Söderqvist, är det Williams som tar skottet och det sitter klockrent ifrån Jeremy Williams. Det är 1-0 till Västerås som inte behövde mer än 20-talet sekunder att öppna den här matchen målskyttmässigt. Utom så som spelformen är nu. Joner luggar rotbacken. Joner har ju spelalternativ. Han gör mål via Bengtsberg. 2-0 Västerås. Joner med minuten kvar på Noréns utvisning. Nytt powerplaymål. Vad kan Frycklund hitta på för någonting då? Lämnar upp för Jakobsson som sätter 3-0 till Västerås. Har ni sett? Han gör mål igen. Leksandslånet Robin Jakobsson. Mål för andra raka matchen. Så var det Helmersson som avgjorde med sitt 4-3 mål. Här kan det bli någonting för Fredrik Johansson som är fri! Almtuna faller ihop här i den andra perioden. Fredrik Johansson får ju helt fritt spelrum framåt Bengtsberg. Och 4-0 är ett faktum. Backen liggandes kvar och Haga skjuter i mål på det sättet. Hojpsan hejsan, här var det spräckt nolla. Nere hos Bjurö när norrmannen Mikael Haga gör sitt 4-1 och Jonathan Bjurö fick inte hålla nollan den här gången, men det får vi se som en parentes i sammanhanget. Han gjorde en ny storstilad insats.